Okej, vi kör vidare. Vi studsar in i Unity och hanterar alla de här grafiska komponenterna som vi har skaffat oss än så länge. Så, i vår asset-katalog har vi nu fyllt vissa kataloger här med lite saker. Och det jag vill kika på är våra sprites. Så jag klickar på sprites-katalogen och ser mitt importerade jordblock här. Jordblocket är en texture type sprite. Ja, det stämmer alldeles strålande. Det är en vanlig sprite. Så vi tar och tittar vidare på den där. Det ser bra, ser bra ut. En sak jag vill ändra på är wrap mode. Där vill jag ändra wrap mode till wrap repeat. Eftersom jag vill använda mig av jordblocket flera gånger, så att säga. Jordblocket ska ju stretchas, jordblocket ska stretchas ut över hela markytan, och markytan kommer ju att vara betydligt större än vad vi har bredd på sprite, så att säga. Så den ska ju stretchas ut ganska mycket, så av den anledningen så vill jag ha wrap repeat på den där. Jag känner mig färdig med den där och trycker på apply-knappen. Vår sky, precis samma sak där. Vi importerar den som en sprite. Och eftersom jag vill att den här ska wrappas flera gånger om, så väljer jag wrap repeat på den där och trycker på apply-knappen. Så, det där var två av tre stycken grafiska block. Vi tittar nu på den tredje, och den tredje kommer att vara lite speciell. Den tredje som jag har här, den är ju vårt sprite sheet, och sprite sheeten var ju den här bilden som innehöll massvis med andra bilder. Och det vi ska göra nu är att definiera vilka ytor i den här bilden som är annorlunda, så att säga. Vi klickar på bilden, noterar den här lilla triangeln framför. Det betyder att den här är importerad som om den vore en sprite och inte en vanlig bild. Så sprite mod, den här innehåller ju multipla bilder. Så vi ändrar sprite mod till multipel och trycker på sprite editor. Vi får fram vår sprite editor som ser ut på det där sättet. Zoomar lite grann ut så vi ser de olika delarna i den här bilden. Sprite sheetet ser ut så här. Det var ju det som vi gjorde i GIMP. Jag trycker på slice-knappen här uppe och får upp valen om det ska vara automatisk slice eller hur det ska vara. Det blir jättebra. Så jag trycker på slice. Observera vad som händer nu runt alla saker. Slice. Det syntes knappt, men nu kan jag då trycka på de olika delarna i min bild och jag ser att den har helt enkelt skapat fyrkanter runt alla delar. Jag kallar de olika fyrkanterna för olika saker. Vi ser att Unity har hittat ganska väl var mina sprites börjar och slutar, så att säga. Och om vi tittar i informationsrutan för våra sprite-delar så har vi då fått varje del ett namn. Jag vill döpa om de här, som det blir lite svårt att hålla ordning på. Vad var nu sprite sheet -14? Nej, det blir lite lättare om vi kallar de här för något bättre. Så vi tar fram vårt slice-verktyg igen. Där vi tar bort det där så att jag får fram slice-verktyget. Så där. Vi börjar med den här nere. Den kallar vi för mur stor. Den där delen kallar vi för mur liten. Här har vi vår dörr. Den där får heta träd. Här har vi buske. Så där, om vi nu tittar på de här så ser vi att alla de här komponenterna har fått sitt egna namn. Nu kommer vi till mynten. Eller förresten, vi gör så där. Spelobjekt, den vill jag ju inte använda mig av. Jag skulle kunna klicka på spelobjekt och klicka på delete-knappen för att ta bort någonting.
Om vi ser här så alla de andra delarna har nu ett namn, men spelobjekt har vi tagit bort mappningen för. Längst upp här så har vi våra coins. För att göra livet väldigt mycket enklare för oss senare så kommer vi att märka att vi kan skapa animationer ganska enkelt såvida namnen på de här delarna är någorlunda rätt. Så jag tänkte vi tar och gör det. Jag vill kalla det här för ett coin, men eftersom jag vill göra animeringen så smidig som möjligt så tänker jag lite grann på vad jag döper dem till. Vi döper den första till exempelvis coin 0. Tar och kopierar det där eftersom jag kommer att behöva det igen. Nästa bild kallar vi för coin 1. Coin 2. Och så vidare. Så vi döper helt sonika om alla de här bilddelarna till någonting som påminner oss lite bättre om vad det är för någonting de representerar. Så alla de här bilderna på coin ger namnet coin och så en siffra helt enkelt. På det sättet kan jag då lättare hålla ordning på dem. Och det vi hade, var det coin 8 eller coin 9? Jag får tjuvkika. Coin 9 var det, precis. Så, här har vi då coin 0, coin 1, coin 2, coin 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Nu är vi färdiga med det här. Nu har vi gjort allt som vi behövde i våran sprite editor. Så det vi gör då när vi är färdiga med det här objektet, så tar vi helt sonika och trycker på apply-knappen där uppe. Nu lägger Unity på alla de här sakerna som vi har gjort, så vi kan ta och stänga av den här sprite editorn. Och om vi nu vecklar ut vår sprite sheet, trycker på knappen framför här, så ser vi ser först när vi klickar på sprite sheetet att vi har alla delarna i sprite sheetet. Vi kan klicka på just buske och ser hur Unity har sett till att mata ut bara de delarna som vi var intresserade av, de delarna som motsvarar en buske. De har ju fått liksom en fyrkant runt omkring och ur det här stora sprite sheetet så har vi då skapat oss en liten delyta och den här lilla delytan motsvarar buske. Vi har trädet, vi har den stora muren och vi har den lilla muren. Dessutom så har vi skaffat oss alla dessa coins. Om vi snurrar eller går igenom dem här så ser vi liksom hur myntet snurrar här. Så eftersom jag döpte de här coinsen till någonting ganska bra, om jag får säga det själv, så kan vi då enkelt hålla koll på vilken bild som vi är intresserade av för tillfället. Så på det där sättet så funkar sprite-editorn som vi har i Unity och alla sprites som vi har i spelet är nu färdiga så vi kan hoppa på nästa steg.